Varför vill man bli idol? Klabbe verkar alltid ha velat bli idol, redan som liten här på Strömkarsvägen i Bromma. Och tänka sig, han gav ju sig ut på sin första soloturné när han bara var 2 år. Ja, vi visste ju faktiskt inte ens att han kunde gå ännu alltså. Och plötsligt en dag var han bara borta. Vi var ju alldeles förkrossade hemma. Mamma cyklade runt hela stan och letade efter honom. På kvällen kom en polis hem med honom. Då hade han bara klivit på en buss som skulle ut åt landsorten. Och när han var ensam kvar frågade chauffören, vart ska du? Åka buss, sa Claes. Men han kom ju hem den gången. Han har alltid kommit hem. Men det där med idolskap verkar så tufft. Måste man bli en hård och dryg typ för att folk ska se upp till en? Claes är som han alltid har varit. Varm, generös, pålitlig, trevlig och snäll. Vill alltid att alla i hans närhet ska må bra. Och det tycker jag är mest fantastiskt. Han har varit idol sedan 60-talet och fortfarande samma genuina person inifrån och ut. Det tror jag är rätt ovanligt. Och han var alltid också lika snäll mot lilla syster. Nej du, han var en djävul. Förutom att låsa in mig i mörka garderober för att skrämma mig och göra mig mörkrädd, så band han faktiskt fast mig på det här spårvagnsspåret. Och det var en förskräcklig upplevelse. Jag var livrädd. Spårvagnen kom ju i kurvan där borta. Och jag hörde ju gnissla i kurvan och sjöng i spåren. Då trodde jag att jag skulle dö. Ja, något ska man väl ha spårvagnen till. För som idol kan man ju inte sitta på Nockebybanan som vilken svensson som helst. Man måste ju färdas ståndsmässigt. Men när det gäller färdmedel så skaffar han någonting som man kallar för HPD, hopplockade delar. Den fick sedan namnet Chospangdyl, tjofräsen. Det var ett riktigt vrål och bra trimmad. Och man fick brännsår på vaderna av avgasröret som var alldeles bort. Den gick alldeles för fort enligt både mammas och lagens mening. Men han sökte utmaningar. Han kunde ta sig ner på isen här också när man bröjt ränna och jumpa på isflaken i isrännan. Och då hette det, kommer ni hem och drunknat då får ni stryk. Men vi kom hem. Idoler ska självklart leva farligt. Lite totalt vansinnig livsfarlig spänning pickar ju alltid upp. Men det skadar väl inte om idolerna är lite musikaliska också. Vad fan är man nu då? Så Claes har ju en sällsynt begåvning för ljud och musik. Jag gick på en gitarrkurs i plugget när jag var 12 år. Jag lyckades lära mig 3 ackord på ett halvår. När sommaren kom så frågade Claes, hur gör man? Jag sa, det är alldeles för svårt det här, det klarar inte du. Ja, men du kan väl visa mig. Och han höll på att tjata på mig. Och till slut var jag tvungen då att visa hur man skulle hålla fingrarna. Han tog gitarren och satte igång och spelade I'm so young and you're so old. På Lankas hit Diana. Genast kom flockade tjejerna runt omkring honom och jag sprang iväg till fotbollsplanen. Okej, man får tjejer som idol. Inte illa. Men något måste man väl få betalt också. Första gigget, min 12-årsskiva. Han och Tuve Stiby uppträder. Gaget, tårta. Det var alltså därför Klabbe ville bli idol. Han ville ha tårta.